Så ja, första spelkväll live. Yes. Yay! Hey! Hey! Och idag har vi med oss en ny gäst, Felicia! Och vi har också med oss två andra nya, och det är Kimmy och Ufo! Så hur mycket har ni spelat Mario Kart? Åh, grymt mycket! Grymt mycket. Mycket! Men aldrig med en sån här kontroll, nej. Så jag är jättespänd. Vi har aldrig kört med sån där man har spak i alla fall. Precis. Ja, det är, ni har aldrig kört med sån här. Vi har ingen koll på hur man svänger så här, det kommer bli en upplevelse. Jag har bara kört med en sån här. Ja. Jag kommer vinna alla nu, för jag har det. Ja, du kommer vinna. Ja. Okej, men vi tar och drar igång. Så vi ska köra... Åh, får man välja gubbe? Ja, ja, klart. Tack för Yoshi! Gubbe. Yoshi! Okej, vi kör Grand Prix. Grand Prix. Ja, det tycker jag. 100! Och vilken vinner kör? 200! Nej! Jag har ingen aning vad skillnaden är. Vi kör väl 100, för det är den lite 100 mer... 100 blir lagom. Yoshi, Yoshi, vill jag Yoshi. Vänliga, Yoshi, bara den här Yoshi. Vem är jag? Du får nu välja vilken gubbe. Jag vet inte, vem är jag? Vad fan, där är jag! Testa klicka runt och se vilka som blir du. Ja! Du är antagligen den sista där. Ja, det är antagligen jag. Det är antagligen du. Jag vill bara rosa. För att fick du Yoshi? Ja, jag fick Yoshi. Nej, det var jag. Va? Jo. Har vi en ny bil? Jo, jo. Ja, okej, vilken, vilken bil vi har. Man får välja bil också, och det här har jag ingen aning om vad, liksom, men gud, det, här vad det ens gör. Jag känner att jag... Jag känner att jag vill ha en blomma här bak. Åh, oh, vilken nice. Var man... vad vill jag? Kan man åka på blomma? Jag vet inte. Nej, men gud, kolla den där vingar. Ja, man kan kolla plus, ja. Gullig. Oh, kolla. Jag ser söta små hästar. Vem är vem? Nej, kolla. Jag okay. Den där är jag asball med. Vi får säga vem som är vem. Vilka färger är vi? Jag är den gula. Marcus är den gula. Ja, Kim är den rosa. Där nere är Yoshi. Så Kim är den rosa, Yoshi. Ja. Jag är blå! Ufo? Jag är blå! Du är blå! Och Felicia? Jag är grön. Du är grön. Jag måste välja. Vad ska jag välja? Vad tog ni? Jättefin bil ju! Okej, okay, okay, men jag kör på det här. Det här ser bra ut. Men vad, ska man ta sånt här? Vad är blomman till för? Du, det är om du flyger i luften, så är det vilken fallskärm du kommer ha. Åh! Oh. Du får välja fallskärm. Åh, oh, vad söt! Ja. Är du? Okej, okay, ska vi börja med den lätta och fortsätta ut? Okay. Ja. Jag kör den första. Alltså. Yes! Nej, men nu är jag jättenervös. Oh, jag med! Herregud. Lycka till. Tack så mycket. Ja, men det kan jag behöva. Okej, jag är den lättaste kontrollen, så nu kommer jag vinna. Ja, jag vet! Nå den här oss nu. Ja. Men vänta, hoppade man så här? Ja, vi vet inte, jag tror det är så här. Kom hoppa nu. Jag tror det är hålla inne A och sen köra så. Vilken gas jag på? Tvåan? Ja, exakt. Åh gud, nu verkar jag jättenervös. Ja, men, nu fick jag panik. Det är ganska mycket folk bakom oss nu. Ja, men det är det jag känner. Det är så att man sitter hemma i soffan och bara... Okej, okay, nu ska vi se vad man gjorde här. Nu! Hey! Kan man åka in i andra? Nej, det är så! Ja, man kan åka in i andra. Hur gör jag nu då? Nu fick jag sån där. Vad gör jag nu? Vad gör jag nu? Klicka på B bakom. Men nej, hjälp mig! Hjälp. Den bakom, knapp. Det finns en knapp bakom. Vad är den då? Nu höll jag på att svära. Det ska inte... Oh my god! Jag tror det är det. Yeah. Vad håller jag på med? Jag är sist! Åh, det är jättesvårt alltså. Shit. Det går ändå bra. Du är inte alls sist bara. Nej. Oj, oj, oj. Kör aldrig bil som jag, hörni. Nej, men vem gjorde så? Ursäkta. Men sväng då. Hur skjuter man då? Jag vet inte. Jaha, det är... Jaha, ofta. Oh my god, jag flyger! Fick du det där mål nu, eller? I'm flying! Wow. Vad har jag för något nu? Vad är det där för liten sak? Vad hände? Okej, okay, jag trycker. Vad gjorde jag nu? Jag är inte säker. Jag vet inte vad det är. Jag försöker lite hålla koll på dig samtidigt som håller på med koll på mig själv. Nej! Jag bara, det är min strategi. Ja, det är din strategi att distrahera mig. Jag är in i väggen. Kör aldrig som jag, barn. Sen ska man inte köra bil. Jag trodde någon borde köra överhuvudtaget som i Mario Kart. Men jag har ju värsta saken där. Nu fick jag något nytt. Åh, nej, balanskval.
Nej, fel håll, fel håll! Gör du? Här är en sån. Buse. Okej, jag ligger näst i. Det är inte bra. Oh my god, jag kommer så kassen där på mig själv. Nej! Är det bara jag som såg? Nej, men hallå, jag ser ingenting. Ursäkta. Det gör ingen. Det är jävligt ljus, ja. Nej, vem var det som splutta? Vem var det som splutta? Oh my god, vad gör jag? Hjälp! Jag svänger med hela kroppen, ser ni det? Nej! Jag sköt mig själv. Kan inte ni vara lite snälla mot mig? Låta mig vinna. Nej, det sista loppet! Jag förstörde allting. Oh my god. Vad förstörde du? Nej, men jag hamnar ju sist nu. Oh! Oh my god! Jag vet att man kan gasa med de här, eller hur? Det Kim, kommer någonstans? Nej, det går inte dåligt. Men ursäkta mig! Bastard! Men, nu hamnar jag sist. Nej, det är inte alls det. Åh, här har vi lite svamp. Jag är ganska säker att jag sa att jag skulle vinna, men det verkar inte som att det är så lätt som jag trodde. Men du ligger etta, eller? Nej, det gör inte alls. Jag ligger femma, eller ligger inte näst sist. Inte du längst upp till höger? David, du ligger alltså först. Vem är längst upp till höger? Oh my god, vart är jag någonstans? Jaha, oj, upp. Jag tror UFO längst upp till höger. Oj, nej! Jävel UFO! Nej, det var jag, det var jag. Nu, oj, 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 oj. Den är nu, den är nu. Här ser ni väggen lite alltså, det här går bra. Har du kommit sist? Nej, jag kommer inte sist. Kul. Det är alltid något. Var kontrollerna krångliga, Kim, är det? Vad sa du? Var kontrollerna krångliga? Ja, det är jättesvårt tycker jag. Jag bara sitter så här bara. Ja, det var riktigt svårt med den här. Man kunde hoppa med den, det visste du. Nej. Jag hoppade med den, eller den under. Ja. Okej. Så, next race! Men det blir bara svårare och svårare. Åh, herregud. Yep. Det här var den lättaste banan som existerar i världsuniversum. Men gud, så här ska man spela oftare. Det är jättemysigt. Tycker inte ni också det? Det tycker jag. Ja, det är jättekul här. Ja, jag älskar det. Det. Gud, det var jättelänge sedan jag spelade. Det här var jättekul. Och här har vi loopar och grejer. Nu måste du kunna loopa och trixa allt möjligt. Va? Nej, vad ska jag? Jag bara, oh my god. Fniss, fniss. Tack så mycket. Jag tror att jag valde jättefel bil. Man ska inte gå efter det som jag tycker är snyggt. Go! Yay! Vadå, kan ni de här tricksvägarna? Hemlighet. Oh my god, oh my god. Oh my jag god, kan oh my inga god. Vägar alls. Oh my god. Jävel. Jag hoppas jag fick någon av er alltså. Oh my god, hjälp på dig! Nej! Men jag är under... Jaha, men gud, jag kan vara på vattnet. Hello. Oh my god, oh my god. Det här är så svårt. Nej, men hallå? Nej, nu är jag mobbad igen. Nej. Men gud, jag är jätteförvirrad. Vart är jag? Nej. Där är jag. Nej, men ursäkta. Nej, men han tog mitt frågetecken. Jag vet inte vad som är upp eller ner. Men ligger... Oh. Vem är den där jättesköldpaddan? Vem är jättesköldpaddan? Jättesköldpaddan? Wow. Jag tror inte det är inte någon, lätt. Eller? Oh my god, I'm flying. Kolla hur fina mina mål är. Nej. Vad hände? Det gick nästan bra där alltså. Nej, men ursäkta, vem gjorde så där? Varsågod. Jaha, det är ju bananskalen jag åker på. Oui. Vad är det där? Nej. Åker in i väggen som vanligt. Okej, fyra i alla fall. Nej, men nu går det inte bra för mig. Oj, oj, oj. Vem är det som lägger bananskal här? Nej, men! Vem är Mario? Det är jag. Det är du. Jag blev precis kraschad som fan vad du åkte på mig. Fick du? Nej, men! Du bara, vem var det jag precis körde på? Fan, ta! Äntligen händer det. Vem tog mitt frågetecken? Jag ligger nolla, eller jag menar sist. Inte nolla, det hade varit bättre. Oh my god, den där ska man inte köra in i. Nu fick jag lära mig något. Det var inte bra. Åh, men den där jävla pick, jag drar den jävla. Nej, inte sista. Jag är sist! Oh my god! Du tog min plats. Nej. Hur går det? Oh my god, kolla. Ja, det går lite bättre nu. Fyra i alla fall. Oh my god, det här. Börjar du komma in i det säkert? Fan, fortfarande ettar den där jävla. Nej, okej, det går inte bra där. Nej. Men ta inte, nej men jag... Jag blir jättefrustrerad. Jag blir arg när jag spelar. Jag blir alltid glad när jag spelar. Men om det går bra, då blir jag glad. Nu känner jag bara att nej, jag kan bättre. Vad håller jag på med? Men det är tvärtom, jag blir arg när det går bra. Oh, yeah. Nej, men alltså... Men nej, fusk!
Det är fusk! Nej! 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 Va? Ja! Nej! Jag är sist! Du var jättenära! Jag är sist! Jävel! Jag kom sist! Åh, nu vart jag bitter. Nej. Okej, jag tycker vi alla teamar mot Toad. Vem då, så sa du? Det är alla teamar mot Toad. Jag trodde att jag teamar mot Toad. Ja, det tycker jag. Jag bara, nej. Ja, men det där gick ju inte lika bra för mig. Fan, alltså. Okej, next race! Okej, jag känner att jag börjar få in kontrollerna nu, Alva. Har du börjat lära dig hur den fungerar? Ja, men nu är jag klar. Jag har kommit in i det. Jag trodde att du skulle ligga först hela tiden. Ja, jag tror det. Att jag inte gått först där. Ja, jag tänkte det också, men den här var fast svårare än vad jag trodde. Ja. Oh, vilken fin bana. Ja, den är och jag är längst upp banan. I det hörnet, så det är lite jobbigt att se så långt. Jättegullig. Den här banan är grym. Skyll på dig. Ja, jag skyller helt på det. Den är så fin den här banan. Jag kommer sitta här igen nu. Tack så mycket. Enkla superfarten. Men varför får jag ja! Nej, han kommer så släppa bananskal på mig. Är det bra att samla pengar? Nella Mario bara blir bättre. Ja, det här är bra kurva. Men varför kurva. Är det glasskoner? Yeah! Glasskoner? Ja, men de var typ på vägen. Jag vet inte, jag har ingen aning. Oh. Varför får jag bara såna tråd? Hallå där! Hoppsan! Oh my god, man kan köra av vägen! Nej, vad för lite var framför mig. Oh, du kör inte av vägen, nej, det är inte bra. Nej, nu kan jag! Det går inte med dåligt exempel. Nej! Nej! Det är värsta godisbanan ju. Det där, men vem håller på? Vänta på er, men... Den där jättesköldpaddan! Nej! Ja. I don't like the big turtle. Falling. Nej! Det är liksom Mario Kart i ett nötskal. Vem är det som håller på? Vem... Men flytta på dig. Jag ser ingenting. Nu. Jag ser ingenting heller. Det är grotta. Nej, det är helt fläkt. Även fast jag hade bläck över face också. Jag vill vinna. Jag vill också vinna. Jag får vinna. Ja, shit. Det är en ikone. Så du kan inte jag få fitta. Ja, var snäll mot mig. Ah, någon annan dag. Nej, men inte till! Åh, då skål i hastet! Nej! Varsågod, du får en tredje! Kan det gå bra för mig? Nej! Nej, men... Men alltså, va? Men gud. Det Bowser, kommer jag ta dig. Märks det att jag inte har skaffat körkortet? Nej, vad gör du? Vad är det där? Vad är det där blomman? Vad gör blomman? Jag hade min tid i rampljuset helt enkelt. Vad gör? Oh my god, det är ju den ju! Nej, vadå? Oh var det inte det sista loppet? Nej, vad är det för något? Vad gör jag? Vad är jag det? Jag hade funnit av oss! Vad fan? Yoshi! Ja, det gör det. Jag får strul! Nu är jag jättekoncentrerad. Åh oh, gud, jag har en lampa! Oh my god! Oh, jag försöker komma igen! Åh, oh, det där var jobbigt. Jag ligger ju sist ju! Nej, inte helt sist. Okej, jo, det gör du. Det går skitbra nu! Och shit, det borde jag inte säga. Jag menar, det går jättedåligt. Gud, jag är så koncentrerad. Oj. Nu ska du bara veta vad som vad är skjuter på cirkulerar i mitt huvud. Oj. Nej, vad gör du? Kom igen, det måste gå där. Oh my god! Nej, vadå? Oh my god! Nej, jag får åka på bilen! Gör inget elakt! Kom igen! Jag kom tvåa! Vad sa ni nu då? Bra stämsaj, då är bra! Väl mött! Jag tyckte bara teamwork mot dem gick bra faktiskt. Var alla team upp mot mig alltså? Ja. Jag tror inte vi gjorde det egentligen, men alltså, vi gjorde det tekniskt. Ja. Den där Toad gillar inte jag. Vem är Toad? Toad är UFO. I don't like this, okej? Okej, nu tar jag det sista racet för den här turneringen. Va? Är det sista? Sista av de här fyra och sen kommer vi behöva öka till en grymmare turné. Nu är det din favorit. Så nu har du haft din övning här. Jaha, ja, den är jag bara, thank you. Jag fast den här banan är ganska svår så. Det kommer så här rullande jävla grejer. Det värsta är att jag är världens tävlingsmänniska, men det går inte bra för mig.
Go! Bam! Och jag är inte världens tävlingsmänniska, men det går väl så bra för mig. Oh my god. Men jag skyller på bilen. Jag har valt fel bil, hörni. Det är därför. Åh. Oh, shit, det är helt svart där inne. It's not me. Och här var det svårt att se. Ja, då gick kan det. Det var svårt då. Nej, det tog du. Men du tog min. Ja. Åh, shit, jag åkte rakt in i väggen. Vad fan. Nej. Ja! Oh my god. Nej. Åh, shit. Oj, man kan ju visst vara där. Ja! Man kan ju wall right där. Men ursäkta. Vad fan då? Men vad gör du? Låt mig vara. Akta på dig. Oh shit. Nej men hallå. Ah, nej. Oh my god, den räddade mig. I'm coming to get you. Nej, nu åker jag utanför. Ja, men jag vill skjuta i luften. Mario! Yay! Wee! Oh my god. Vingligt värre. Oj då, hoppa. Släng den vägen. Ta den där, en jävel! Kom igen! Nej! Hej då! Vem är så ond? Stackars Kim! Nej, okej. Ja, men nu fanns ju väg där i mitten så tar jag den inte! Vem tog min? Oj! Det där var jäkligt bra matchat! Toad, det ska vara så mycket stryk! Nej! Vadå, samlar man eller pengar också? Vad har man dem till? Nej! Fel! crap. Oh, men från 1 till 4, vad är det här? Oh my god! Det är något i fram. Oj, vad vingligt det är när man flyger. Jag fick ett grönt skal att träffa en jävla Bowser. Men nu är jag typ längst bak igen. Jag trodde jag var långt fram. Jag mosar någon. Där kom det sånt, ja. Vad är det här för liten blomstak? Va? Vad är det för något? Jag skjuter eldbollar. Alltså fail! Superfail! Nej! Vad är det? Alltså shit. Men nu är jag sist igen. Jag vill så ligga etta, det är den jävla ufon! Oh my god, jag fick ju den här! Kolla jäklar, nu går det fort hörni. Nu jäklar. Och rak sträck också. Nej, det var inte alls rak. Oj. Kom igen! Jag är så nära! Men varför? Men du har faktiskt en bra kontroll. Nej! Åh, fy fan, nära var! Så himla nära! Nu kommer jag sist igen. Shit! Du och jag inte! Jag hade min första plats där ett tag. Gud, vad inne man blir i spelet. Det går inget bra för mig. Så nära. Kallsvettig. Men vad är trickset? Hur gör man för att vinna? Jag har ingen aning alltså. Jag slår in en fuskåd innan. Ja. Upp, ner. Jag fuskar. Och en lite med liv och sen superboost. Ja. Och sen döda stemsite automatiskt bara. Du bara fuskar. Jag har slagit in. Kill stemsite.exe. Okej. Your results. Ska vi göra highlight reel? Det var för se liksom så här, vad personen gjorde bäst. Ja, vi vet ju. Jag bara, jaha, okej. Yoshi! Yay! Yoshi igen! Jag vet inte ens när det hände, vad är det liksom? Nej, du gjorde någonting bra. Du tog den där vägen, tror jag. Kolla, den där, den var bra. Det var ganska snyggt då. Här är jag, vet du! Åh, titta där! Kapow! Ja, det var när du vann precis. Ja, precis. Fan, så jävla nära. Aww. Ja. Continue watching. Klara nu. Oj. Vem kommer vinna medaljen? Ja, inte jag. Ja, det kan man ju undra. Haha, det är jag. Fan. Jävel. Yoshi! Det är MKTV, istället för MTV. Oj, vad mörkt det var, bilden. What? Du kommer etta i tre olika banor. Toad! Ha! Oh well, okej. Okay. Toad is the shit! Vad sa du? He's the shit, Toad! Ja. Jag har fått någonting.
Men hjälp mig att unlocka någonting. Titta. Ja. För onödig grej. Ja, egentligen. Okej, okay, så jag tror det är tid för en Grand Prix till. Ja. Fast vi kanske inte borde köra, ska vi köra snabbare? Jag kan byta den här mot den där, då nu skulle du se. Vill du testa det? Ja, ska vi göra det? Tackar vi. Jag är grymt på. Varsågod. Åh, oh, nice. Nu alla ska jag ska få ha på det. Okej, ska jag ta 150? Okej, okay, ja, nu är det du som kör, så nu får du välja vad det ska vara, helt enkelt. Vad vill du köra? Du ska köra Mirror, så att ni inte klarar det, eller? Fast Mirror, det är ju bara att banan är vänd åt annat håll. Ja, banan är tvärtom. Jag vet inte, jag har aldrig kört det. Jag vågar inte. Vågar du inte? Nej, jag kör vanligt. Okej, okay, okay, vi kör lite 150 snällt. 150 blir jättebra. Ja, precis. Det är 150, så lite okay, snabbare än vad vi kör innan. Jag kör var det här någonstans. Men gud, jag kommer inte ihåg. Nu ska vi se, vart är jag? Men vart är jag nu då? Jag är fortfarande grön. Där är jag, va? Ja, okej. Okay. Jag har en mid där inne. Men nu är jag där borta. Mario var ju fan inte bra. Ja, det beror på vilken ordning man trycker, ja, så... Är jag fortfarande grön? Jag är den gröna. Om alla slutar trycka får jag trycka en gång, för jag bara se vart jag är. Okej, jag ska vara den lilla morgon nu. Okej, jo, nu... jag är längst ner till vänster. Tror jag. Har alla ni valt? Nej. Okej, så nu har vi bytt ordning, så nu istället... nu blir jag Baby Mario. Och du är... Vilken karaktär är du? En blå. En blå? Jag är blå. Okej, okay, vi kan ta det. Du är Rosalina. Och Kim Power är... Jag är Yoshi. Jag är gul, helt enkelt. Jag är Toad. Oj, vi får ju Toad på den. Okay, ja, så det är samma utan att Felicia är... Ja. Vad heter Rosalina heter hon, va? Ja. Och du Baby Mario, det såg jag inte. Ja, vi kan ju köra bil också. För jag borde köra en vad är det här för skillnad? Jag fattar inte julen. Jag har ingen aning eller. Ja, men alltså till exempel om du skulle ta så här jättestora monster truck hjul, då skulle det vara lite svårare att styra. Vadå, vilka och det är typ allt jag vet. Bara. Nu ska han blomma. Ja, nu vart det så jag vet inte vad jag gjorde. Jaha, är den här nu då? Ja, vi kör den. Vi hinner säkert en till, så vi kanske borde vi kan välja vilka som helst av de andra, för vi kommer inte köra dem annars. Ska vi ta någon bana som inte är mörk, för det är väldigt svårt att se på duken. Ja, ah, exakt. Ja, den där är ju inte bra. Nej, ska vi ta någon som är så ljus som möjligt bara? Ja, att vi kan se någonting. Men alltså jag hatar den. Den ser bäst ut. Den tror jag. Den ser bra ut. Den tar vi. Alltså, jag hatar första banan, den kommer ju ja, den är jobbig. Kommer gå jättedåligt. Vadå, skulle man ha haft så små hjul som möjligt? Nej, alltså de minsta är också svårt att styra med. Jag typ tar alltid standardhjulen. Jaha, oj. Nej, det, det är vad jag gör liksom. Jag kan titta här nu. Ja, oh, det är massa vatten och grejer den här ju. Men den är ljus. Men gud, nu är det här yeah. Bara... Motorcykel! Mindfuck. Mm. You're crazy! Oh, just det, så här var det va? Åh jäklar, hon bara gav... Nej, det var... Åh gud, de här kontrollerna! Jag vet inte vad jag gett mig in i, alltså. Men vad är jag uppe här och kör för? Hur var det man avfyrade där? Okej. Okay. Oh, det var nära. Oh my god, jag hoppade! Ah, men prutt! Alltså, du. Jag får inga sådana här. Inte i mitten! Oh. Nej, men gud, vad gör jag? Jag ska inte ner där! Wow. Varför lyfter de mig för? Ja, fan, någon hade en frisbee. Det var en frisbee race. Oh! Oj, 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 oj! Okej. Okay. Ja, man åkte inte ner om hållet. Men vem släppte bomben? Nu är jag sist. Kul. Oh! Ja, oh. Ah, ni tog alla! Men det är bra, ligger man sist då får man i alla fall någonting. Åh, oh, nära. Nej, men vafan! Nej, jag visste det! Åh, oh, nej. Jag kastade någonting på någon. Fan igen. Men sväng då! Du kastade nog någonting på mig. Hon gör ju inte som jag säger. Hallå? Oj. Hallå? Motorcykeln är jättesvår att svänga med. Liksom. Shit. Nej! Kom igen, Kimmy! Kom igen! Inte oh, David, för du kommer ändå vinna. Jag är verkligen jättesist.
Okej, jag listade precis ut hur man gjorde för att avfyra grejer med den här kontrollen. Oj, hoppsa. Nej, vart är jag någonstans? Jag tittar på något annat. Eller? Jag lättade på rankkontrollen. Nej, det var det inte. Det är så litet där. Ja. Det blir lite disorienterad. Vad fan? Vet du, jag kunde köra liksom. Move out of my way. Oh shit, way. Något gör den där jäkeln. Hej! Åh, oh, där gick den sån. Men, åh. Oh. Det hade gått jättebra om jag bara inte gjorde fel. Nej, man, jag råkade trycka bort. Vart är den någonstans? Nej, oj, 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 oj. Ja, jag skulle trycka så jag kunde förstora den på lilla skärmen. Jag är så nära er. Nej, men nu är det någon som är och knuffar på mig. Låt mig vara. Okej, hjälp. Aha! Men, Ah, nej. Yoshi! Det var snett! Nej, vad hände? Jaha. Ja, ja. Tre. Ja, då trycker jag på massa grejer. Jaha. Jaha. Ja. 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 Next race. Next race. Vink, vink. Jag tar en för laget, hörni. Jag förlorar. Mm. Det är lugnt, du vinner nästa. Ja, kanske det. Är det så att vi slipper känna oss det sämre? Ja, men jag tänkte det. Jag kan inte liksom köra stenhårt och bara krossa er. För att det känns inte riktigt snällt. Nej, tack så mycket. Jag tänkte att jag tar liksom... Ja. Jag hamnar sig. Hashtag bra youtuber. Ja, ja, faktiskt. Toad, jag ser det allt. Men, jaha. Ja, hård där. Ut i gräset direkt. It's my style. Ja, vart tog vägen? Vart tog vägen vägen? Oj. Bam. Nej, alla mina pengar. Alltså, åh, jag hatar den där placeringen av mynt överhuvudtaget. Ska man göra det? Vad svårt att se. Vad är grejen med att samla mynten? Vad får jag? Jag vet inte. Alltså, jag trodde först att det var en liten boost, men jag vet. Oj, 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 oj. Shit, den här banan är ju halvtid som... Det här går ju inte. Men är det som är etta nu då? Nej. Nu är jag väldigt sick. Bow! Bow! Igen. Alltså, en bra sak att tänka på är att pengar gör skillnad i den här världen. Nej, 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 nej! Det är det jag är verkligen med. Bläck! Bläckvart! Hoppas någon etta nu. Vad ska jag göra ute i gräset? Fan, jag åker ut hela tiden. Jag hinner inte med den där grejen. Åh, oh, nej! Jag åkte in i min egen bomb! Oj, oj, oj! Ja, jag gjorde det! Bam! Ondskefullt. Yay. Men varför svänger den inte som jag vill att den ska svänga? Hallå? Är det Bowser jag ser längst fram? Vad är det här? Lyckas du inte svänga? Nej, men alltså den borde vara snabbare, tycker jag. Åh, oh, där var du förut. Ja, men det hamnade jag... Wow, wow, wow. Yay. Yes. Det är kong. Hej då. Nej, men nu är jag ute i vattnet igen och kör. Ja, jag gillar det här. Nej. Bye. Jävlar vad du körde. Wee. Men varför ska jag upp på gräset? Men jag gillar tydligen också att vara ute i gräset, jag vet inte. Hello. Oj. Hola! Amen. Jaha, det är den man ska använda där. Bra, alltså jag var två i sag i alla fall. Nej, vad fan, vad fan, vad fan, vad fan, vad fan, vad ja, okej då. Eller vem kom sist? Det gick inte bra för mig. Yay! Jag måste säga att Baby Mario är sämre än vanliga Mario. Ja. Jag ligger fortfarande tvåa. Jag tänker att det ska vara lättare att sitta och titta här, men den är så liten. Fast... När den är delad på fyra. Ja, förstår du. Ja, sitter och kollar i den. Ja, men jag gör det ibland det och sen så tittar jag upp och då kör jag ut i gräset. Och... det är så litet så det är så svårt. Ska man sitta här nu då? Men gud, vart är jag? Där är jag. Jag glömde gas också. Move. Åh, oh, den här banan. Hörde! Nu känner jag lite så här spirit från Mario Kart 64 här, va? Men, alltså... Galningar. Det där var så elakt. Oh.
det var inte bra. Men det går för, bra för mig i början, sen kommer någon jäkel och ska förstöra allt. Nej, stämst här. Åh, du! Ska vi åka in till slottet eller? Oh, look at my flower. It's so pretty. Oj! Men alltså, va? Oj, vad fort. Alltså, det är ni där framme då. Hör du Mario? Som Bowser. Shit, det går ju fan bra för mig nu. Nej! Nej! Det tillåter jag inte. Bye! Men alltså. Det är ett etta, wow! Ja, jag behöver heja heja för det här går inte alls som det går. Wee! Look at my flower, hello! Gud, den bara försvann. Men varför ska jag ut i gräset? Jag blir irriterad. Oj, nej, Kim. Oj! Alltså, det är ett jävla skal här. Men! Men ändå så kom jag liksom sist. Fan, det är ingen här framme. Jag är helt ensam på målet nu. Nej, det är faktiskt jag som är sist. Okej, det var inte bra. Nej, men inte ut! Nej, nu kommer någon med stjärna bakom mig. Hjälp, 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 hjälp. Kör inte på mig, kör inte på mig! Nej, det är inte slut. Nej, jag ska skjuta fram. Ja, kom igen. Men och så kör jag in i en vägg. Ni ska heja på mig nu, jag ligger ju där. Ja. Jag trodde, alltså jag visste att jag var dålig, men inte att jag var så här dålig. Men jag kände lite detsamma. Här kommer den! Här kommer den! Ah! Yay! Skitstämpar! Nej, du åkte ut i vatten! Asså! Alltså! Ah! Ah, ja, jag får leva jag med det här. Jag har den här banan är från Mario Kart 64. Alltså! Ända leva för jag visste om den liksom. Ja, den här banan var svår. Tionde plats! Nej, det här var den lättaste. Så det var... Det gick så hårt. Jag kom tio! Jag ligger fortfarande för högst i rankingen, så det... Ja. Ja, det... Det är ingen idé. Ja, ja, ja. Jag tänkte så här, andra loppet, då kanske jag kommer ikapp dig, tänkte jag. Men sen kanske bara, var lättare med en sån här då. Alltså. Nej. Usch. Den här är från 3DS. Vad sa du? Den här banan är från 3DS. Ja, det är jag. Det är däremot inte kört. Kom igen, Kimmy. Oj, jag gasade för sent. Åh, ah. Gud, vad väldigt... Här var det trångt. Ja, precis. Oj, jag ser verkligen ingenting. Fluff! Jag tror det var det jag fick, eller? Jag hoppas det var det. Åh, oh, en big flower. Hello. Jävla bongotrummet på vägen. Men vad kan du då? Sluta köra på mig. Folk börjar hålla sina bongotrummor hemma. Inte äta! Hello Toad! Perfekt land! Icke bra, icke bra! Goodbye Toad! Men alltså va? Jag kan ju liksom så här gå i mål. Nej, nej. Det är ingen skillnad. Kan man gasa i luften? Ja, inte direkt. Men om någon svamp kan du göra det? Jag försöker vara smidig, men det går inte riktigt som planerat. Välkommen till min värld, David. Nej, vad fan! Åh, vad nära. Åh, jävlar. Oj, fan, jag ska skjuta med röda skal. Oj, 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 ja. Vad händer? En glänliga tå. Ja, det fuskar jag. Snälla, släpp inte av mig på ett dåligt ställe. Och så åkte jag ner. Yes. Nej,
Jag ger upp. Ja, vad skönt. Där ska. Oj. Elfte plats. Kom igen. Om ni undrar vem som har remixat låten så är det jag nu. Det är verkligen en jättestor fjärde här inne. Var det en planta i vägen? Nu alltså. Är den på mig nu, då skriker jag. Åh shit, jag såg den också. Inte spelet, utan jag menar liksom... Jag såg den i verkligheten. Om den är mitt ansikte och springer åt andra hållet. Men nej! Alltså nej! Men vad? Klassik. Den där jättesköldpaddan gillar inte jag. Jag vet inte ens vad han heter. Nej, banan var inte trevlig. Vad är jag uppe och kör i djungeln för? Alltså vi har groder och bongotrummor och liksom. Men alltså det här... Koncentrationen är hög. Nej, på riktigt. Ja, tack. Det är på hög nivå. Jag är nästan sist. Eller jag... Hoppas jag träffar någon. Oj, jag körde in i väggen. Jag tittar inte. Upp. Åh, kom igen, kom igen. Du. Yeah! Yay! Bra jobbat! Jag var så koncentrerad. Jag är sist som fan! Hey, UFO, sist! I wow! Know. Det tycker jag känns bra, det är skönt. Titta, det tionde plats! Självmest av mig fan. Som sagt, välkommen till min värld. Spelat här mycket du är Baby Mario först, en poäng det. Innan. Det går verkligen jättedåligt för mig. Jag ja, det var sista då. Nej, var det sista där? Ja, det var det. Då kommer jag på andra plats. Tack. Titta där. Så trött nu alltså. Shit. Jag var så koncentrerad. Vad ska vi vinna? Gratulerar! Var det jag som vann? Ja. What? En poäng vann du med. Oh. Holy moly. Gött. Jag ser på att ni vill se det här så att jag låter det gå. Vända! Yoshi! Det där var inte jävla snällt faktiskt. Vad sa du? Det var inte jävla snällt det där du gjorde där. Jag hör inte vad du säger, det är så mycket ljud här. Det var inte jävla snällt. Ja. Att du sköt ett skal på någon sådär liksom. Ja, det var... Det är farligt liksom. That's how I roll! Nice try! Titta! Oh yeah, ett poäng! Vi var ganska lika i poängen allihopa. Oh, oh yeah, okej. Okay. Ja, där eller där? Ja, precis där. Ja, jag är inte säker riktigt vad vi ska göra lite. Här kan vi säga hej då lite snabbt. Bye! Tack för att ni kollat. Och ha det så bra. Hallå! Alla säger hej då!